Det är flott. Vi där finns ju år av vänjarna till Hanna Finnmark för kvinnor rott och ej och för att hålla lite om kappingen där. Hon gick inte helt otroligt väl. Bättre än förväntat, Nick Peter. Vi är jävla nöjda, ordentligt nöjda. Ja. Men det är jag tror jag nöjda. Ja, nu vinner det och jag har det tid att träna framåt där. Självante. Man känner till camping för att vinna så sjön det. Vad håller det om stöj i kvinnor i år? Är det hackre än vanligt eller? Ja. Jag håller det hacka så jag syster och till orla där. Ja, Spännande. Pura sant. Så en camping är alltså marsmån och kvart kanske man ska ta brödingar eller det samma. Ja, nu skulle vi lycka domar nu. Jag var säga att så får vi ta det härifrån. Rott och ej gå ett nästa för och allt det bästa. Tack för det.